Toppen. Hej igen. Nu hoppas jag att jag hörs. Jag sa att det är väldigt roligt att få vara med i det här sammanhanget. Jag heter Anna Johansson som sagt och är utredare på Skolinspektionen. Och jag ska berätta här om en tematisk granskning som vi har gjort av grundskolors arbete med jämställdhet. Där vi tittade särskilt på kopplingen till trygghet för eleverna. Min tanke med det här passet är att jag först ger en liten bakgrund om lite vad Skolinspektionen gör, men framförallt vad det är vi har granskat i det här fallet. Varför vi har gjort den här granskningen, hur vi har gjort. Och sen kommer jag framförallt att berätta om de övergripande resultaten, alltså vad vi såg i granskningen, lite reflektioner kring det och hur man kan arbeta utifrån det med att höja kvaliteten i arbetet med jämställdhet och trygghet ute på skolor. Självklart går det bra att ställa frågor till mig också. Jag tänker att jag gärna samlar ihop frågorna på slutet, så jag ska se till att försöka avsluta i god tid så att vi hinner med det. Och jag vet ju inte vad ni har för bakgrund, ni som sitter och lyssnar och så nu riktigt. Jag tänkte bara säga någonting kort om vad Skolinspektionen gör. Det kanske är självklarheter för vissa och inte alls för vissa andra. Men Skolinspektionen är en statlig myndighet som har i uppdrag att se till att huvudmännen, alltså kommunen eller den som driver en fristående skola, sköter sina verksamheter enligt lagar och förordningar. Och det här gör vi genom till exempel inspektion i form av tillsyn och kvalitetsgranskning vid två olika inspektionsformer kan man säga. Dels gör vi tillsyn där vi granskar skolverksamheter för att säkerställa att de når upp till lagens minimikrav. Men sen gör vi också kvalitetsgranskningar för att titta på hur skolor kan höja kvaliteten liksom mer än det som lagen kräver, om man säger så. Och då gör vi varje år flera så kallade tematiska kvalitetsgranskningar. Vilket innebär, kan man säga, fördjupade granskningar av hur skolor eller huvudmän arbetar inom ett visst område eller med ett visst ämne. Så det är liksom ett snävare område man tittar på där. Och de här tematiska granskningarna, de resulterar dels i återkoppling till de enskilda skolorna som vi har granskat och dels i en övergripande rapport som publiceras på vår hemsida. Och den granskning som jag ska berätta om, den genomfördes under höstterminen 2019 och sen publicerades rapporten i juni 2020, så det är knappt ett år sedan nu när rapporten publicerades. Och jag tänker att det också, innan jag går närmare in på det, så ska jag också säga att resultaten i en sån här kvalitetsgranskning, Caroline nämnde att vi hade varit ute på 29 skolor och det, resultaten gör liksom inte anspråk på att vara generaliserbara, utan de är så att betrakta som ögonblicksbilder på skolorna som har ingått i granskningen och kan ju också säga någonting om vad man kan ha för utmaningar och vad man skulle kunna jobba vidare med på andra skolor förstås. Men det syftet är liksom inte att det här ska vara det är en heltäckande granskning av den svenska skolan på så sätt. Nu ska vi se där. Och den här granskningen som jag ska berätta om, där gjorde vi som jag sa höstterminen 2019 en granskning av hur 29 grundskolor arbetar med jämställdhet. Närmare bestämt tittade vi på om det bedrevs ett långsiktigt jämställdhetsarbete kopplat till trygghet på de här grundskolorna. Och vi utgick då från två övergripande frågeställningar. Dels granskade vi rektors ledning av arbetet med jämställdhet, alltså om och hur rektorer utvecklar och leder ett aktivt och långsiktigt jämställdhetsarbete som är kopplat till arbetet för elevernas trygghet. Och dels granskade vi den andra frågeställningen då, hur lärare och annan skolpersonal arbetar liksom praktiskt med jämställdhet och trygghet inom ramen för skolans verksamhet, både i undervisningen och utanför undervisningen. Och i det ingick då att vi tittade på hur man arbetar för att alla elever ska mötas och arbeta tillsammans eller interagera oberoende av könstillhörighet, men också hur man jobbar med jämställdhet och trygghet i bred bemärkelse på lektioner och utanför lektioner. Och vi gjorde den här granskningen av flera skäl kan man väl säga. Dels har vi sett i forskning, i statistik, i våra egna tidigare granskningar av andra närliggande områden att
frågor om jämställdhet och trygghet ibland hänger nära samman. Att det kan finnas behov av utveckling i skolors jämställdhetsarbete. Och ni vet ju också att det här med könsrelaterad utsatthet har uppmärksammats en hel del under de senaste åren genom MeToo-kampanjen och även fortsättningsvis. Då, under MeToo så var det ju flickor och kvinnor till exempel som vittnade om sexuella trakasserier och övergrepp i skolan. Och vi ser också i Skolinspektionens elevenkäter som vi gör i ett stort antal skolor varje år. Där ser vi att flickor generellt anger att de är lite mindre trygga än pojkar i skolan. Och vi kan också se att tryggheten är lägst bland de elever som inte vill ange kön eller som då identifierar sig som något annat än flicka eller pojke. Så att det finns liksom vissa delar som tyder på att jämställdhet och trygghet är nära sammanflätat. Och om man tittar på forskning så har en del forskning också lyft fram vikten av att arbetet med jämställdhet i skolan integreras på alla nivåer. Att det här arbetet är långsiktigt, att man liksom arbetar metodiskt och systematiskt med jämställdhet i hela verksamheten. Så ett aktivt och långsiktigt arbete är ju att betrakta som en kvalitetsaspekt kan man säga, som kan bidra till att stärka skolans trygghetsarbete och då också förebygga ett otryggt skolklimat. Och en del också i bakgrunden här förstås är ju att det framgår av både skollagen och grundskolans läroplan att jämställdhet mellan könen är ett av de värden, alltså de demokratiska värden som skolan ska gestalta och förmedla. Och enligt läroplanen för grundskolan ska ju alla som jobbar i skolan bidra till att skolan präglas av jämställdhet. Och man ska bidra till att eleverna interagerar med varandra oberoende av könstillhörighet. Alla som arbetar i skolan ska aktivt motverka diskriminering och kränkande behandling. Och skolan har ju också ett ansvar för att motverka könsmönster som begränsar elevernas lärande eller utveckling. Så att det finns ju framskrivet där också så att säga det här, åtminstone delvis hur skolor ska arbeta på det här området. Och det vi gjorde då var att vi besökte 29 grundskolor runt om i landet, både kommunala och enskilda huvudmän. Och det var samtliga årskurser, så grundskolan är ju många årskurser, och det var alla årskurser från årskurs 1 till årskurs 9 som ingick i den här granskningen. Men på varje skola så besökte vi ett stadium, så vi besökte liksom 10 sammantaget, ja, ungefär 10 lågstadier och 10 mellanstadier och 10 högstadier. Så. Och vid varje skolbesök så gjorde vi gruppintervjuer med elever och med lärare, med elevhälsans representanter. Vi intervjuade övrig skolpersonal som hade mycket elevkontakt, vilket kunde vara till exempel skolvärdar, elevassistenter, fritidspersonal, sådana saker. Och vi intervjuade förstås också rektorer. Och utöver de här intervjuerna så gjorde vi också observationer. Dels gjorde vi observationer på lektioner och dels gjorde vi observationer på raster, till exempel på skolgården, i matsalen och i uppehållsrum och så, för att se vad som hände där och hur, framförallt hur personalen arbetade då med jämställdhet i de här miljöerna. Och utifrån den här samlade empirin från de här 29 skolbesök, utifrån empirin från varje skolbesök så fick varje skolenhet återkoppling i form av ett beslut där vi beskrev vilka eventuella utvecklingsområden vi hade sett inom de områden som vi granskade. Så vad vi tyckte att de kunde utveckla helt enkelt för att höja kvaliteten. Och därefter, som jag sa, så sammanställdes ju de här iakttagelserna från granskningen i sin helhet i den rapport som finns publicerad på vår hemsida. Och vad såg vi då i granskningen? Jag tänkte börja med den delen som gäller rektorers ledning av arbetet med jämställdhet kopplat till trygghet. Vad vi såg där var att på de allra flesta skolor som vi besökte så ledde rektorer ett aktivt arbete kring trygghet med att skapa trygghet för eleverna.
Men däremot hade många rektorer i mindre utsträckning införlivat liksom ett tydligt jämställdhetsperspektiv i det arbetet. Vi såg att rektorer oftast har flera metoder för att kartlägga och ta reda på elevers upplevelse av trygghet. Till exempel använder man enkäter, trygghetsvandringar, sammanställningar av kränkningsanmälningar. Men även om det då finns eller i flera fall fanns möjlighet att exempelvis låta elever ange könstillhörighet i enkäter, så var det inte alltid som resultaten från sådana undersökningar sammanställdes eller redovisades könsuppdelat. Det var inte en självklarhet på alla skolor. Inte heller att man hade ett jämställdhetsperspektiv så att säga, eller det tänket med sig när man gjorde kanske trygghetsvandringar eller liknande. Och det här att man inte hade den blicken med sig så att säga i kartläggningen innebär också att resultaten från trygghetskartläggningarna sällan analyserades närmare utifrån ett köns- eller jämställdhetsperspektiv. Det vill säga att man identifierade eventuella könsskillnader och sökte förklaringar till varför det såg ut som det gjorde. Vi hörde på många skolor att personalen var delaktig i att analysera de här kartläggningarna av elevers upplevelse av trygghet. Men det var sällan som rektorer hade gett några särskilda instruktioner till personalen att de skulle uppmärksamma eventuella könsmönster här i de här kartläggningarnas resultat. Och flera rektorer sa också att de inte heller själva hade gjort en närmare analys av trygghetskartläggningar utifrån ett jämställdhetsperspektiv. Så samtidigt som liksom kartläggning och analys kopplat till jämställdhet här sällan skedde särskilt systematiskt, så nämndes det på flera skolor exempel på olika typer av könsrelaterad utsatthet, har vi kallat det, eller könsmönster kopplade till otrygghet och utsatthet. Ibland handlade det om mönster som faktiskt då hade identifierats i skolans egna undersökningar. Till exempel att man i enkätundersökningar hade sett att flickor som grupp var mindre trygga än pojkar som grupp. Eller att man hade sett i kränkningsanmälningar att pojkar var mest utsatta för kränkningar. Men det som framkom vid våra besök var också andra exempel på könsmönster som personal eller elever beskrev att de hade upplevt eller noterat då, som inte alltid hade framkommit i rektors kartläggningar så att säga. Som att det fanns platser på skolgården som upplevdes mindre trygga och tillgängliga av flickor. Eller att det hade förekommit taskiga kommentarer om exempelvis pojkar som leker med flickor. På några skolor beskrev personalen så kallad machokultur som skapar otrygghet för många elever oavsett kön. Så om man kan väl säga att när rektorer, i de fall rektorer då hade uppmärksammat sådana problem, så har de ofta vidtagit generellt trygghetsskapande åtgärder för att komma till rätta med det här. Som att placera fler vuxna i de miljöer som är särskilt utsatta. Eller att man arbetar generellt med elevers språkbruk. Alltså att man har vidtagit generella åtgärder där köns- eller jämställdhetsperspektivet inte är så framträdande. Däremot fanns det några skolor där man hade initierat vissa insatser som liksom mer tydligt syftade till att främja jämställdhet och motverka just såna här begränsande könsmönster kopplade till trygghet. På en skola beskrevs exempelvis hur uppehållsrummet hade möblerats om för att göras mer tillgängligt för flickor eftersom det hade framkommit att de kände sig mindre trygga där. Och på en annan skola så berättade rektor och personal att man hade haft problem med en grupp elever som hade haft en kränkande och sexistisk ton mot flickor och att det hade förbättrats genom att man hade samarbetat med en organisation som arbetade med jämställdhet och könsnormer. Så det fanns några exempel på den typen av mer riktade insatser också. Det vi såg överlag i granskningen, det var att många rektorer ledde eller planerade för vissa insatser som berörde jämställdhet och trygghet. Dels handlade det om sånt som det jag just nämnde, att skolan hade vidtagit någon form av åtgärder för att liksom motverka sådana begränsande könsmönster som man hade identifierat på skolan. Men det handlade också om att rektorer initierade eller
gav resurser till andra typer av utvecklingssatser som att man lät en del av personalen fortbilda sig kring värdegrund till exempel. Så det förekom vissa att rektorer då, eller ganska många rektorer gjorde vissa enstaka insatser kopplade till jämställdhet eller som på något sätt berörde jämställdhet kopplat till trygghet. Men det här arbetet var sällan långsiktigt kan man säga. Det var sällan målinriktat eller förankrat i hela organisationen. Det fanns sällan konkreta mål för de insatser som gjordes. Ibland var det otydligt för personalen vad det skulle leda till. Och ibland omfattade det bara viss personal. Det var någon som var särskilt intresserad så att säga, som fick gå en utbildning eller något i den stilen. Vi besökte flera skolor där rektorn just hade påbörjat ett utvecklingsarbete kring jämställdhet. Och att man av den anledningen så att säga inte hade hunnit implementera det än i hela organisationen, utan att man hade kanske börjat med att ge uppdraget till en person eller en grupp på skolan och sen hade man liksom inte tagit det vidare därifrån. Sen fanns det också skolor i granskningen där rektorerna inte arbetade specifikt med jämställdhetsområdet kopplat till trygghet, utan de menade att de exempelvis arbetar brett för alla elevers trygghet eller att de arbetar för att möta varje individ och se till individen så att säga. Och det är ju inte fel i sig förstås, men det finns en risk där kanske när jämställdhet bara ingår indirekt i värdegrunds- eller likabehandlingsarbetet utan att liksom lyftas fram i kartläggning och analys och åtgärder. Det finns en risk att man förbiser könsmönster som kan begränsa elevernas lärande och utveckling när man inte adresserar det uttryckligen så att säga. På ett fåtal skolor framgick det däremot att rektorerna hade skapat långsiktighet genom tydliga arbetssätt som var förankrade i personalen eller genom att liksom följa upp arbetet med jämställdhet på ett strukturerat sätt. På en skola genomförde personalen exempelvis varje termin en utvärdering av klasserna utifrån ett jämställdhetsperspektiv, utifrån frågor som rektorn och lärarna hade tagit fram tillsammans. Och de här frågorna fungerade som underlag för rektorns och lärarnas analys. Och det handlade bland annat då om eventuella könsmönster som begränsar elevernas lärande. Och utifrån det och den utvärderingen så kunde man ju sen också vidta åtgärder som kontinuerligt följdes upp. Det fanns på en annan skola där skolan också hade där värdegrundsarbetet var systematiskt och väl förankrat och långsiktigt och där jämställdhetsperspektivet också var tydligt i det övergripande värdegrundsarbetet på så sätt att rektorn hade utifrån identifierade behov påbörjat ett arbete med sexualiserat språkbruk bland eleverna. Och ett arbete kring machokultur och maskulinitetsnormer och där personalen också hade fått fortbildning kring de här frågorna vid studiedagar. Så att det fanns ett fåtal skolor där det var mer förankrat så att säga i där rektor hade förankrat i hela organisationen och skapat en viss långsiktighet i arbetet. Men på de allra flesta skolor så var arbetet med jämställdhet kopplat till trygghet någonting som skedde antingen inte alls eller i form av vissa enstaka insatser. Och det var väl egentligen det viktigaste när det gäller rektorernas ledning av arbetet. Jag ska gå vidare och berätta lite om hur vi såg att skolpersonalen arbetade för en jämställd och trygg skolmiljö. Generellt kan vi säga att vi på många skolor såg att lärare och annan personal arbetar för att eleverna ska ha en trygg och jämställd skolmiljö. Men vi såg också att det här arbetet med jämställdhet ofta är reaktivt. Att personalen så att säga, hanterar situationer som uppstår och agerar på förekommen anledning. Vi såg också att mycket av arbetet med jämställdhet skedde enskilt. Och det var bara på ett mindre antal skolor som det fanns ett gemensamt och aktivt arbete kring könsnormer i främjande och förebyggande syfte. Vi tittade på undervisningen och första punkten här och där såg vi att lärare ofta förmedlade jämställdhet som värde. Det vi tittade på då det var bland annat hur lärare arbetar med att fördela talutrymme mellan flickor och pojkar. Hur lärare jobbar med att styra gruppsammansättningar och placeringar i klassrummet.
Och vi tittade också på hur lärare arbetar för att liksom fånga upp kontroversiella åsikter i klassrummet och låta eleverna diskutera jämställdhetsfrågor. I många fall gav lärare exempel på hur de agerar normförmedlaren om elever uttrycker sig eller beter sig på ett sätt som strider mot värdegrundens principer om jämställdhet. Och det här kunde handla om att lärare då lyfte upp eller markerade mot ganska olika saker på olika skolor. Det kunde handla om allt från åsikter bland eleverna om vad som är typiska tjejfrisyrer eller tjejfärger till att markera mot negativa åsikter om homosexualitet. Så det som så att säga framkom som det som uppfattades som kontroversiella åsikter och det som framkom att eleverna gav uttryck för, det skilde sig åt en hel del mellan olika skolor. Men däremot så kunde lärare i de allra flesta fall ge exempel på hur de agerar normförmedlare och hanterar det när den typen av utsagor kommer upp eller elever uttrycker den typen av åsikter. Samtidigt såg vi också att det ibland skilde sig mellan lärare hur man arbetade med hela området jämställdhet och att det inte alltid fanns gemensamma strategier eller arbetssätt på skolan kring exempelvis hur man fördelar elevers utrymme och inflytande på lektionerna eller det som jag var inne på, hur man fångar upp och hanterar elevers kontroversiella frågor och åsikter. Så det var många gånger också på det sättet upp till den enskilda läraren. Nästa punkt här på sliden, det berör hur man på skolan arbetade med jämställdhet och trygghet utanför undervisningen. Och då framför allt på raster, eftersom det var där vi var också gjorde observationer. Och där såg vi i granskningen att lärare och annan personal generellt arbetade systematiskt för elevernas trygghet. Men att man i mindre utsträckning arbetade aktivt och gemensamt med jämställdhet inom ramen för det här arbetet. Det vi kunde se som exempel på hur man ibland jobbade med jämställdhet och att främja interaktion mellan elever, det var att man på många skolor, särskilt när det gällde årskurs 1-6, alltså de yngre eleverna, så hade man vuxenledda rastaktiviteter. Och det tycktes innebära ofta att eleverna umgicks mer könsblandat än när de själva fick bestämma. Och i några fall så fanns det också ett uttalat syfte med de här aktiviteterna, att få exempelvis att man ville få pojkar och flickor att göra saker tillsammans på rasten, eller att man ville uppmuntra elever att prova på olika aktiviteter oberoende av könstillhörighet. Men samtidigt såg vi också att det fanns ganska ofta fanns det utrymmen på skolorna som enligt personalen och eleverna var dominerade av ett kön. Och framförallt var det bollplaner som kom upp många gånger som något som dominerades av vissa pojkgrupper och som i mindre utsträckning upplevdes tillgängliga och trygga för flickor och i vissa fall också andra elever förstås. Och på några av skolorna hade personalen arbetat för att tillgängliggöra bollplanerna för alla elever. Och det gjorde man då på lite olika sätt på olika skolor, till exempel genom närvarande vuxna vid fotbollsplanen för att liksom öka den generella tryggheten och kunna gripa in om det händer något också. Eller genom att arbeta med attitydförändring hos eleverna för att spelet skulle bli mindre hårt eller så. Eller genom att man schemalade tider för flickor respektive pojkar. Och där kan man ju notera att samtidigt som en sån uppdelning av tider, det kan ju öka tillgängligheten då för exempelvis flickor, men det innebär ju samtidigt att skolan inte främjar möten mellan elever oavsett kön och att det kan finnas elever som inte passar in på varken den ena eller den andra tiden. Och granskningen visar också att lärare och annan personal på de flesta skolor markerar och ingriper när det förekommer till exempel könsstereotypt eller sexualiserat språkbruk eller nedvärderande kommentarer med koppling till kön. Eleverna berättade ofta att de vuxna reagerar när de hör sånt eller när de får reda på sådana saker.
Men samtidigt så händer det förstås en del när vuxna inte märker det. Och det framgick också att all personal inte är lika uppmärksam eller reagerar på samma saker på alla skolor. På många skolor fanns det en samsyn i personalen kring vad som gäller för till exempel språkbruk och vilka ord som var okej och inte okej att använda. Även samsyn kring så kallade skojbråk som ju liksom ofta då pojkar som bråkar fysiskt med varandra liksom, och menar att det är på skoj. Men det fanns också några skolor där personalen inte hade pratat gemensamt om det här och vad de skulle ha för förhållningssätt i sådana situationer. Och där det också då resultatet blev att personalen agerade lite olika i olika situationer. Ja, men samtidigt som vi såg att personalen då oftast reagerade på sånt som hände bland eleverna och vi såg också som sa, att enskilda lärare arbetade för att främja jämställdhet i undervisningen. Så var det rätt sällan som man på skolorna arbetade gemensamt och proaktivt med att förebygga begränsande könsmönster kopplat till trygghet. På de flesta skolor uppgav personalen att de ibland pratade om könsnormer i verksamheten om det hände något särskilt. Till exempel om det hade förekommit sexistiska kränkningar eller bråk mellan pojkar och flickor. Men det fanns också ett antal skolor där personalen sa att de inte diskuterade kön i relation till elevernas trygghet utan att de till exempel bara såg till individen. Och när vi frågade så sa personal och rektorer ofta på skolorna att de behöver arbeta mer förebyggande med normer och liksom gemensamt diskutera det här för att till exempel få syn på sina egna föreställningar och för att få en samsyn i personalen kring vad det är man, hur man ska jobba och vad det är man ska jobba mot. Så att säga. Så även om det förekommer att den här typen av samtal kring kön och jämställdhet och könsnormer, även det förekommer på en hel del skolor på förekommen anledning, så sker det sällan så att säga proaktivt att man jobbar med att synliggöra och diskutera könsnormer. Det var på några skolor där det framkom mer utförliga exempel på att personalen jobbade gemensamt med de här frågorna. På en skola hade rektorn till exempel skapat olika mötesforum för lärare och personal där man avsatte tid för frågor om jämställdhet och lika behandling, könsnormer. På en annan skola så hade kollegor, så att säga, lärarna och personalen just inlett ett arbete för att själva diskutera och reflektera kring hur de egna föreställningarna om kön kommer till uttryck i den egna yrkespraktiken eftersom de såg att det förhållningssätt som fanns i kollegiet också spreds till eleverna så börjar de med sig själva så att säga. Ja, så det var väl i stora drag tror jag det var vad vi såg i granskningen och man kan ju fråga sig då vad man kan ta med sig av det här och vad man kan lära sig av det. Jag nämnde ju tidigare att de besökta skolorna fick utvecklingsområden som vi kallade det utifrån vad de befann sig när vi besökte skolorna eller alltså om vi såg att det var någonting som de behövde utveckla då. Många skolor fick liknande utvecklingsområden som ofta rörde en eller fler av de här tre punkterna som ni ser på sliden här nu. Så det vi såg i granskningen var alltså att rektorer och skolledning många gånger skulle kunna stärka kvaliteten i trygghetsarbetet genom att tydligare integrera ett jämställdhetsperspektiv i kartläggning, i analys, i åtgärder. Vi såg också att personalens arbete kan stärkas, att kvaliteten i det praktiska arbetet med jämställdhet ibland skulle kunna höjas genom att skolpersonalen tillsammans och mer kontinuerligt lyfter frågor som rör kön och jämställdhet och gemensamt granskar de normer som råder i verksamheten och eventuella begränsande könsmönster. Vi såg också att skolor ibland kan stärka kvaliteten i arbetet med jämställdhet och trygghet genom att personalen utvecklar arbetet med att främja särskilt jämställdhet utanför undervisningen. Så att alla elever ska liksom känna sig trygga och välkomna i skolans alla miljöer. Och det här att, som jag sa, att majoriteten av skolor i granskningen fick något utvecklingsområde, att det stämmer på ett sätt ganska väl överens med den här riskbilden och tidigare forskning
Där man ju då har sett att det ibland saknas, som jag var inne på i början, långsiktighet och systematik i arbetet med jämställdhet. Vi såg ju att många av skolorna som besökte hade jobbat mycket med trygghet och att försöka åtgärda trygghetsrelaterade problem, men de hade sällan införlivat ett tydligt jämställdhetsperspektiv i det arbetet. Samtidigt som det ju då framkom att det fanns på många skolor någon typ av könsmönster kopplat till just trygghet. Och lite generella reflektioner utifrån de här resultaten är kanske att jämställdhetsperspektivet är lite undanskymt eller nedprioriterat i vissa fall. Det är inte tydliggjort i alla arbetsprocesser. På flera skolor så pratar man om att man inte jobbar specifikt så explicit med jämställdhetsuppdraget, utan att man försöker skapa trygghet för alla elever, eller man gör insatser som är riktade till hela gruppen. Så. Och vi noterade också att rektorer och personal ibland prioriterade individperspektivet framför ett mer strukturellt perspektiv, alltså att personalen säger till exempel att de fokuserar på individer och att de inte pratar om kön, att de inte gör skillnad på elever utifrån kön. Och här finns ju liksom, det är ju jättebra, men ett jämställdhetsarbete förutsätter ju också medvetenhet om de strukturer som gör att människor behandlas olika utifrån kön. Och om man bara fokuserar på individer så finns ju en risk att man liksom osynliggör begränsande mönster på aggregerad nivå. Och där är det också viktigt, tänker jag, att poängtera att det här att man synliga könsmönster och att man liksom kritiskt granskar och jobbar med att förändra normer kopplade till kön i skolan, det behöver inte innebära att man kategoriserar enskilda elever, vilket då kan riskera att vara eller upplevas vara begränsande för elever. Men jag tänkte innan jag slutar så tänkte jag säga någonting lite mer konkret ytterligare om var och en av de här tre punkterna och hur man kan, jag ska inte säga hur man kan jobba med det men vad man kan ta med sig från den här granskningen, kan jag väl säga. För att, så att säga, hur man kan tänka för att höja kvaliteten i arbetet med jämställdhet och trygghet och vad de här punkterna kan innebära. Den första punkten handlade ju här om rektorer och att de många gånger kan stärka kvaliteten i trygghetsarbetet genom ett tydligare jämställdhetsperspektiv i kartläggning, analys och åtgärder. Och där tänker jag att det handlar om flera olika steg som jag har numrerat här. Det här är delvis inspirerat av Skolverkets modell för systematiskt kvalitetsarbete och delvis av de hållpunkter för ett systematiskt jämställdhetsarbete som Delegationen för jämställdhet i skolan tog fram för ett antal år sedan. Det är viktigt. Det är ju punkter som vi ser att inte alla skolor i granskningen hade ju inte nått ända fram här, om man säger så, utan vi såg att det var få som alls hade gjort kartläggningar med fokus på jämställdhet. Vi såg att några av skolorna hade formulerat, så att säga, åtgärder och befann sig vid punkt 3 eller 4 i den här modellen. Men det var bara en enstaka skola som hade kommit till punkt 5 med uppföljning då. Och det fanns också skolor där man gjorde insatser, alltså åtgärder på jämställdhetsområdet, men utan att de var liksom tydligt kopplade till någon kartläggning eller analys. Och om man tänker då den här modellen i relation till trygghetsarbetet så innebär det ju egentligen att rektor då särskilt bör beakta jämställdhetsperspektivet vid kartläggningar och analys av elevers situation, så att man liksom synliggör eventuella könsmönster och de orsakerna till dem och konsekvenserna för eleverna. Och jag tänker att i första steget så handlar det om att man ser till att resultat från enkäter och andra kartläggningar redovisas könsuppdelat och att man då också inkludera fler alternativ än bara pojke och flicka. Och sen gör man en analys där av resultaten där jämställdhetsperspektivet tydligt finns med och där man förslagsvis funderar kring vilka könsmönster som kan urskiljas och varför det ser ut på ett visst sätt. Det kan ju handla om att identifiera könsskillnader i elevernas upplevelse av trygghet.
Men också att fundera över om svaren i sig speglar liksom begränsande könsmönster eller förväntningar på hur en flicka respektive en pojke bör svara. Men det här att göra någon form av kartläggning eller nulägesanalys är centralt för att ta reda på behoven på den egna skolan. För det kan ju se olika ut på olika skolor. Alla skolor behöver jobba med jämställdhet, men hur man behöver göra det och exakt vad man behöver göra, det kan ju se olika ut på olika skolor. Och det är viktigt att arbetet med jämställdhet och trygghet utgår från de specifika utmaningar som man ser på den enskilda skolan. Utifrån kartläggningarna så kan ju rektor sen tillsammans med personalen formulera relevanta mål och åtgärder för att liksom ytterligare främja en trygg och jämställd miljö. Och utifrån det här, så när man, efter att man har arbetat med målen i steg 4, så är det ju också viktigt att rektor följer upp vilka effekter det här har fått. Och vi ser i de redovisningar som skolorna har inkommit med, av hur de har, där de beskriver hur de har jobbat vidare med sina utvecklingsområden. Där ser vi att många skolor har rektorerna införlivat och tydliggjort jämställdhetsperspektivet i arbetsprocesserna för det systematiska kvalitetsarbetet, så att det är mer jämställdhet som en faktor i kartläggningar och analys av elevernas trygghet. Det är mer i åtgärderna som sätts in, det är mer i uppföljningen. Och framförallt har många skolor också, där det fungerar bra, där har man också skapat då långsiktighet och struktur för arbetet med jämställdhet genom att till exempel ta fram och uppdatera planer för arbetet med jämställdhet, se till att jämställdhetsperspektivet skrivs in i befintliga planer kring hur man ska arbeta med en rad olika områden, till exempel elevhälsoplan eller trygghetsplan, plan för likabehandlingsplan, kränkande behandling. Så på många sätt kan man väl säga att man har så att säga fört in det i det som redan finns på många sätt vad gäller kartläggning och vad gäller liksom strukturer för arbetet. Men på det sättet blir ju också jämställdhetsarbetet mer långsiktigt och också tydligare, därför att man synliggör det i olika arbetsdokument, att det finns med i rutiner och så vidare, och att man också sätter former för uppföljning av det här. Nu måste jag vill vara lite senare igång där. Jag tror att jag egentligen skulle sluta nu. Nu måste jag fråga här nästan om Caroline, får jag någon minut till och gå igenom de sista slidesen? Kör på. Va? Kör på. Ja, vad bra. Ja, nästa punkt där vi såg att många kunde liksom höja kvaliteten i arbetet, det var ju det här att mer systematiskt lyfta och diskutera frågor som rör könsnormer, kön och jämställdhet. Och det här måste man ju säga, det hänger ju också, alltså överhuvudtaget när det gäller personalens praktiska arbete, så hänger det förstås till viss del samman med rektors ledning och styrning av arbetet. De hänger ju ihop liksom. Men vi såg ju här att kvaliteten i arbetet många gånger skulle kunna höjas genom att man pratade mer om det här och hade mer strukturerade samtal på det här området, som sen då kan leda fram till att personalen utvecklar arbetet med att främja jämställdhet. Att man får syn på saker som man behöver jobba med. Det här innebär att rektorn behöver ge förutsättningar för att det ska kunna ske, till exempel mötestid. Det kan också handla om att rektor behöver signalera att det här är prioriterade frågor. Och exakt hur det utformas, det ser vi också nu i de svaren vi har fått in, att det har gjorts på lite olika sätt på olika skolor, genom att man har haft fortbildningsinsatser, eller man har haft olika typer av dilemmaövningar, men har haft workshops kring det här och skapat liksom strukturer för att det är något som ska ske mer kontinuerligt i verksamheterna. Tanken är ju då att man utifrån personalens reflektion kring nuläget i verksamheten, så kan man sen gå vidare och diskutera möjliga gemensamma arbetssätt. Och här jag tänker att det är ju som en utgångspunkt, alltså steg ett här på något sätt, det är ju förstås också att det finns en samsyn i personalen om vad jämställdhet innebär och vad det är man ska jobba mot. Jag var lite inne på det tidigare också. Och där...
där har vi också exempel på skolor där det inte var självklart så att säga, utan, men där man då genom att lyfta de här frågorna mer på ett strukturerat sätt och prata om sina egna så att säga, föreställningar också har landat i att man har fått en större samsyn i personalen kring vad jämställdhet är och därmed också förstås kan utveckla arbetet utifrån eller arbetet med jämställdhet. Den sista punkten här som jag tog upp för att höja kvaliteten i arbetet med jämställdhet och trygghet, det handlade om arbeta med att främja jämställdhet utanför undervisningen genom, och det kan man ju göra på lite olika sätt. Vi såg ju att jämställdhet som värde ofta förmedlas i undervisningen, men som jag sa att personalen inte alltid lika aktivt jobbade med att främja en jämställd miljö utanför undervisningen och kanske framförallt i de högre årskurserna då, där man hade mindre aktivt arbete utanför undervisningen. Samtidigt är det ofta just situationer och platser utanför klassrummet som beskrivs som mest otrygga av elever. Och därför är det ju givetvis viktigt att ha med det perspektivet även i det här arbetet. Det kan ju handla om till exempel då att man arbetar för att främja möten och interaktion mellan elever oavsett könstillhörighet. Men det kan också handla om ett arbete för att alla elever ska känna sig trygga och välkomna i skolans alla miljöer oavsett kön. Och där nämnde jag ju det här med fotbollsplanerna som ett exempel som ofta återkom. Där vissa elever, framförallt pojkar då, pojkgrupper dominerade. Och andra elever kände sig mindre trygga och mindre välkomna. Och då är det ju viktigt att man tar reda på hur det ser ut, så att säga. Att man kartlägger på något sätt och gör en analys av hur ser det ut och hur upplever eleverna olika miljöer på skolan och vilka mönster kopplat till kön finns det här och hur kan vi då liksom, vilka åtgärder kan vi sätta in och hur kan vi jobba i praktiken för att alla ska känna sig trygga och välkomna här. Vi såg ju att många skolor satte in vad vi kallade då för generella trygghetsskapande åtgärder som ökad vuxennärvaro på utsatta platser till exempel. Och det kan ju förstås öka tryggheten för eleverna. Vi har fått exempel på till exempel hur förstärkt vuxennärvaro i flickornas omklädningsrum har fått liksom effekter för tryggheten och så. Men den typen av generella åtgärder kommer inte alltid åt roten av problemet, så att säga, de normer eller förväntningar och beteenden som leder till att alla elever inte känner sig trygga eller välkomna i en viss situation på grund av till exempel jargong eller någonting annat liksom i miljön. Och det finns ju också exempel i granskningen på hur vissa insatser för ökad trygghet eller jämställdhetsinsatser i vissa fall har nästan fått en negativ effekt på jämställdheten. Till exempel det jag var inne på med könsuppdelad schemaläggning av fotbollsplanen då, som kanske skapar ökad tillgänglighet på ett sätt men som också kan vara då problematisk på flera andra sätt och som innebär då att skolan inte organiserar utbildningen så att eleverna möts och arbetar tillsammans. Så att ja, avslutningsvis så tänker jag att utan ett jämställdhetsarbete som liksom är integrerat med trygghetsarbetet så finns en risk kanske att man skjuter lite bredvid målet. Eller att man sätter in åtgärder som inte behöver vara fel i sig men som kanske skulle kunna bli ännu mer träffsäkra och relevanta om man också hade jämställdhetsperspektivet med sig i kartläggning och analys av en viss problematik. Så ja. Jag tror jag väljer att stanna där nu, för nu ser jag att klockan börjar bli mycket också. Och min PowerPoint var slut, så tack. En stort tack, Anna. Jag tänker att det är rungande applåder. Vi går härifrån i alla fall. Stort tack. Jag ska se om vi har min kollega Nathalie med på tråden för att ställa några frågor. Annars har jag ett gäng. Ja. Som vi ser så har det inte kommit några i chatten. Okej, jag ser inte chatten här, men du håller koll på den, så det är bra. Men jag lämnar över till Nathalie. Ja, ja, tack. Hej.
Hörs jag? Ja. Ja, toppen. Jag har tre frågor. Då har du varit in och snuddat lite på de flesta. Men jag tänkte för de som inte har tagit del av själva granskningen och publikationen av den. Hur själva urvalet gick till och varför ni valde just de 29 som ni valde. Det är en bra och relevant fråga. De skolorna valdes ut till den här granskningen utifrån att de tidigare hade haft... hade fått kritik i tillsynen, hade haft brister i tillsynen inom områdena trygghet och studiero, kränkande behandling och värdegrundsarbete. För att det tangerar liksom det här som vi granskade i den här granskningen. Då. Så vi valde ut skolor som sedan tidigare hade haft brister på det här området och som då hade fått liksom en möjlighet att arbeta vidare med de här områdena. Okej, ja men då förstår jag. Tack för det. Sen tänkte jag lite grann på, du nämnde att flertalet i personalen ofta visade sig, ja, men att de reagerade på att det förekom könsrelaterad utsatthet och sexualiserat språkbruk och så. Men att de inte alltid arbetar förebyggande för att förändra de här könsformerna. Och då tänkte jag om du har någon tanke på vad det kanske skulle kunna bero på att man inte gör det. Och sen under min praktik här hittills så har jag uppmärksammat att det ibland kan uppfattas eller upplevas svårt som anställd på skolor att påverka jämställdhetsarbetet och rutiner och riktlinjer. Och jag tänker hur går man då vidare som personal i en sån situation ifall rektorn inte är till mötesgående och signalerar den här tiden som du nämnde? Jag ska försöka se om jag kan ge något svar på det här. Men det första som du sa, vad det beror på att man inte arbetar mer förebyggande. Det är delvis tänker jag att det kan handla om utifrån vad vi såg i granskningen också, det här att det liksom inte finns en tydlig, att det inte är kanske efterfrågat, att det inte finns en tydlig struktur och långsiktighet i arbetet, liksom en tydlig ledning av arbetet, liksom, vilket gör då att då blir det mycket upp till den enskilde läraren liksom, hur man väljer att agera i olika situationer. Och om man inte pratar gemensamt i personalen så mycket om de här frågorna, med undantag för om det har hänt någonting så att säga, då blir det ju svårare kanske också att veta hur man ska arbeta, tänker jag. Alltså det är mycket som landar på den enskilda personalen då. Liksom. Jag vet inte om det är riktigt ett svar, men det är så, det blir lite spekulativt. Jag tror inte vi har, jag försöker dra mig till minne som vi har fått några så här riktiga, om jag fått några svar på det, vad det beror på, om vi har ställt de frågorna. Men jag kan inte säga det på rak arm så där. På rektorsnivå så kan vi ju höra en del, även på personalnivå, det här att som jag var inne på, att ja, men vi ser inte kön, eller vi ser bara till individen här, eller vi vill ju att alla elever ska vara trygga, så vi jobbar liksom mot alla elever, vi har inte ett särskilt jämställdhetsperspektiv där. Så att till viss del så är det ju den typen av förklaringar som också ges till att man inte gör mer, eller vad man ska säga. Det finns inte riktigt på agendan kanske då. Innan du svarar på något mer här som Nathalie hade frågat, så har vi en fråga från chatten, så vi bryter om med den. Ja. Och då har vi en person som undrar om ni kunde ana om de skolor som arbetar med mer med strukturperspektivet vad gäller jämställdhet, om de använder strukturell analys med avseende på andra diskrimineringsgrunder. Nej, det kan jag tyvärr inte svara på. Det var ingenting som vi tittade på i den här granskningen. Nej, så jag vågar nog inte svara på den frågan tyvärr.
Okej, vi får se om personen skriver något mer i chatten. Ja, precis. Alltså, jag kan se om det är något som... Uppmanar. Ja, precis. Hörde jag? Tack. Då har Nathalie några fler frågor? Nathalie hade en fråga till, va, om det där att det är svårt som personal om man inte har rektorsstöd. Och så är precis. Det ju förstås. Och då, det kan jag ju förstå. Liksom, och då... jag vet inte om jag har några goda råd där, men ofta blir det ju, det är ju någonting som man har sett i forskning också, återigen det här att det ofta är enskilda engagerade eldsjälar liksom, i verksamheten som driver det här arbetet liksom, och som på många skolor liksom. Och det är därför vi trycker mycket på vikten av att rektorerna också liksom jobbar med det, finns en struktur i hur man arbetar med de här frågorna. Sen har man ju som, alltså givetvis då som lärare och som personal i skolan, så har man ju ändå att förhålla sig till styrdokumenten och till författningarna och det man ska göra där, så att säga, i sin egen yrkespraktik, oavsett vad rektor säger. Men det är klart, jag förstår att det kan vara jätteknepigt om man inte har rektor med sig. Man kan tipsa om att läsa vår rapport kanske som ta kontakt med första steg. Det går också jättebra om man vill ha text på hur man kan arbeta förebyggande mot bland annat diskriminering. Ska vi se, här har det kommit en till fråga här. Har du några metod eller materialkällor som du kan tipsa om av typen jämställd.se, machofabriken, RFSU eller RFSL eller något annat liknande? Inte av den typen. Det vi kan hänvisa till är Skolverkets. Skolverket har ju lite stödmaterial på sin sida för hur man kan arbeta med jämställdhet i skolan, både så att säga, på rektorsnivå och på personalnivå. Så där finns det en del. Det är nog det som jag kan tipsa om. Vi kan ju också alltid tipsa om att ta kontakt med en antidiskrimineringsbyrå. Vi till exempel Örebro Rättighetscenter eller andra, våra 17 andra byråer runt om i Sverige som ofta har mycket bra metodmaterial. Vi har en uppföljning på den frågan om det här strukturperspektivet. Anledningen till att den här personen frågade är att min erfarenhet är att man kan vara ganska duktig på att arbeta med jämställdhet för att i nästa stund säga att här ser vi inte hudfärg eller etnicitet. Så kan det säkert mycket väl vara, och jag förstår varför frågan kommer upp, så att säga. Det bara, vi var inte alls inne och nosade på det, och det är också sådär uppdelat, jag vet inte om det kanske jag skulle sagt inledningsvis, men vi utgår från skollagen och skolförfattningarna i vårt arbete. DO har ju hand om allt det som rör så att säga, diskrimineringslagen och de frågorna, så därför finns det också det finns liksom en vattendelare där i vad vi har möjlighet att granska när vi är ute på skolor, helt enkelt. Sen kan man ju säga att allting handlar ju om, koka ner till att det handlar om elevernas trygghet givetvis, och det är någonting som vi granskar. Men därför går vi inte in så mycket på de andra diskrimineringsgrunderna, så kan man kanske säga. Ja, personen säger också att mitt examensarbete visade samma sak. Och tack för svar. Vi kan ju också meddela att det är nu en utredning om en effektivare tillsyn av diskrimineringslagen, där man har pratat om att flytta de skollagsreglerade delarna av vissa delar, så att just för att förenkla och förtydliga arbetet mot diskriminering också och tillsynen av det arbetet. Precis. Och förhoppningsvis går igenom och att det snart kommer att bli tydligare. En fråga om eleverna, eller de som ni har mött. Vet de sina rättigheter kring liksom, när en kränkning sker exempelvis? Eller när liksom, det händer någonting, oavsett vad det skulle vara. Vet man som elev vilka rättigheter man har och vart man kan vända sig om man behöver
hjälp och stöd. Ja, men det på alltså att man vet var man ska vända sig på skolan och vem man ska prata med och hur det ser ut och så hur det går till att göra en anmälan och så på skolan om man råkar ut för något. Det är mitt intryck att eleverna många gånger känner till. Ja. Det skulle jag säga. Mm. Det är ju väldigt, väldigt bra i alla fall. En sista fråga då innan vi tackar dig. Vi tar. Om man tittar på huvudmännens incitament, du var lite inne på det, att jobba med den här typen av arbete. Vad skulle du säga, vilket är, eller vilka är de incitamenten och liksom hur får vi flera att faktiskt arbeta systematiskt mot otrygghet och för jämställdhet och lika behandling på skolor? Ja, men jag tror alltså ett sätt är ju självklart att lyfta frågorna och rikta ljuset mot det här. För som jag var inne på, så det vi har diskuterat är lite om att det blir lite undanskymt jämställdhetsarbetet. Så, och då ja, men prioriteras ner att man inte, eller man tycker kanske att man jobbar med det, fast det syns kanske inte så tydligt att man jobbar med det. Och ett sätt är ju liksom att helt enkelt lyfta upp det på bordet liksom och se till att det finns med. Det, vi lyfter ju mycket den typen av frågor när vi är ute också på skolor liksom och ställer frågor om utifrån just jämställdhetsperspektivet. Och det är ju ett sätt liksom att också rikta ljuset mot det här området. Och jag tänker från huvudmännens sida så kan man ju, jag tänker att begära in till exempel könsdelad statistik till exempel är ju ett sätt att signalera ut i skolenheterna att det är bra att samla in och redovisa det på det sättet liksom, för att kunna göra analyser där man också får med jämställdhetsperspektivet. Det är ju steg ett på något sätt. Den sista frågan, jag liksom pratar här med frågorna, jag har en sista. Det som du pratade om och där du visade de här olika stegen i ett systematiskt arbete, det liknar ju väldigt mycket diskrimineringslagens arbete med aktiva åtgärder. Att man ska utreda, analysera, åtgärda och följa upp. Och vi har ju tangerat den frågan innan, men hur får vi mer systematik, hur får vi med oss folk på systematikbåten eller liksom att göra alla steg, för du var lite in på också att vissa hamnar på några steg, andra hamnar, men det är ingen som gör alla. Hur gör vi? För vi är ju väldigt många som vill att alla ska jobba systematiskt och liksom medvetet med de här typen av frågorna. Men det blir ofta punktinsatser. Ja. Så hur ska vi? Precis, alltså ja, exakt hur man får alla att göra det vet jag inte, men det vi kan se här är ju att de som liksom har lyckats bra med det här, om man säger så, har en, det handlar ju mycket om att skapa strukturer. Jag återkommer till det här med ledningen, men det är ju på något sätt där det börjar, just med att styra upp den här delen av arbetet i alla fall kanske. Att det finns en tydlig ledning och liksom styrning som säger att vi ska jobba på det här sättet och att man skapar tydliga strukturer, att man ser till att det finns i rutiner. Det kan ju låta tråkigt att säga att det ska stå i planer och så vidare liksom, men då risken är ju att det blir väldigt personberoende och att det försvinner iväg om en enskild anställd försvinner iväg, om det är någonting som bara vilar på en enskild individ så att säga. Och nu säger jag inte att man måste ha en plan för sitt jämställdhetsarbete på, eller så, att det måste se ut på ett visst sätt, men vi kan se på de skolor som har nu liksom jobbat bra med det, sina redovisningar och beskriver vad de har gjort, så har de ju de har på skolorna ofta en struktur för det systematiska kvalitetsarbetet som inbegriper de här stegen. Och då är det liksom, då hakar man ju på jämställdhetsperspektivet i det, så att säga. Om man redan har en befintlig struktur så kan man ju liksom integrera jämställdhetsperspektivet i det och se till att det skrivs fram i de dokument som man använder sig av och att det tas upp i de uppföljningar som görs och så vidare. Undvik parallella spår. Vad sa du? Undvika parallella spår. Ja, men precis. För det tänker jag också kan vara en del i att det kan kännas, att man ibland kan uppfatta det som att det här är något man ska göra vid sidan av liksom, och som tar mycket
kraft och energi. Men det, många gånger är det ju, behöver det ju inte vara så, utan det är något som redan kan haka i det, eller som kan haka i det som redan görs på skolorna. Mm. Ja, men vad bra. Stort tack till engagemanget i chatten. Stort tack till Nathalie för dina frågor. Stort tack Anna för din dragning och din föreläsning. Hade du varit på plats nu så hade du fått en blomsterkvast och du hade fått en liten talargåva. Här får du då applåder och vi skickar kärlek till där du är. Tack så jättemycket. Roligt att vara med. Ja, tack.